Så som jag gör när han ska lägga sig. Kom här nu. Så, hoppa upp, kom. Hoppas han gör så om på henne. Bella. Varför är de så jävel? Kolla nu, kolla. Vad roligt. Bella. Tror du Bella blir förvånad när Leopold kommer in här? Här. Kan han försöka verkligen göra någonting? Hon sätter sig ner och tror hon gör det. Kolla. Herregud. Hon stör sig. Nej, tyst med dig. Vad är det jävlar? Bella, du är så rolig, va? De borde ha gått. Nej. Var det? Han är också plötsligt där. Jag skickar väl med den här skiten. Kan han lukta? Han luktar på hans snopp. Tror du Bella att det kan är jobbig? Ja, det är jävlar. Bella. Man ser skräcken i hans blick.